Tja allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Hoppas det är bra med dig som tittar på den här videon. Med mig är det bra. Som ni ser har jag skapat lite mysfaktor här och jag tänkte berätta lite läskiga saker jag har varit med om i dagens video. Jag vet inte varför jag kom på den idén, men jag stod i duschen precis nyss och liksom bara tänkte på varför jag har så mycket mardrömmar jämt. I natt senast vaknade jag upp av världens mardröm och jag vaknade själv seriöst av att jag skriker, och jag skriker fortfarande när jag vaknat. Dixie, alltså vår hund, bara låg bredvid mig och bara tittade på mig. Hon var helt förskräckt liksom. Och jag har mardrömmar säkert 2-3 gånger i veckan, och ibland så får jag sån här sömnparalys. Du vet när man vaknar, man ligger helt vaken i sin säng eller soffan eller vart man nu än sover, och det är någonting som kommer fram emot dig sakta, någon slags skepnad, och det brukar oftast låta väldigt läskigt, typ såhär något morrande eller något såhär gurglande typ, och du kan inte röra dig, du kan inte prata, och du bara säger till dig själv vakna, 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 men du vaknar inte. Där lider jag av extremt mycket. Jag brukar få sömnparalys kanske 2-3 gånger i månaden, och i natt, jag kommer ihåg min mardröm, det var att jag bara låg i sängen typ så här. Och det här var i ett gammalt rum som jag hade när jag bodde hemma hos morsan. Jag var, hur gammal var jag? 17 år typ. Jag låg där i sängen. Det var helt svart i lägenheten och jag höll på med mobilen och jag var själv hemma. Och så du vet, så hör jag någon rusa skitsnapp mot dörren, så här riktigt tunga fotsteg. Så att det bara dum, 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 och så bara smälts dörren upp. Och då vaknar jag liksom, och att jag skriker. Och fan, undrar om till och med grannarna hörde att jag skrek i natt. För jag kollade på klockan, och klockan var exakt 3. Alltså den var 03:00 i natt när jag kollade på mobilen efter min mardröm. Och då börjar man ju få lite så här panik. Är det här, har det någonting med att göra att 3 är spöktimman? Är det någonting jag har fått med mig hem efter alla så här ödehus och läskiga ställen jag varit på? Jag vet inte. Det är någonting lurt. Och sen har jag googlat väldigt mycket på just mardrömmar. Det har ju med att göra att du kanske är stressad och sådär. Och sen vet jag nu, eftersom jag har slutat röka hasch, alltså när du slutar med THC så får man ju tillbaka drömmar. Oftast när du slutar med den skiten så kan du få mycket mardrömmar. Men nu är det ju liksom över 7 veckor sedan jag slutade röka. Och jag vet inte hur lång tid det kan ta efteråt, men det är jobbigt. Alltså jag sover ju mycket sämre nu. Och grejen är den att när jag vaknar av en mardröm så vill jag inte somna om. För då är jag livrädd för att somna om för att få en ny mardröm. Eller så känner jag mig liksom inte säker i hemmet liksom. Det känns som att jag på något sätt inte är själv. Det är helt sjukt, jag vet. Men ja, det är skitläskigt där. Men jag tänker, eftersom jag ändå pratar om läskiga saker, så kan jag berätta lite där sjuka grejer som jag varit med om. Vi kan börja med en händelse som hände när jag var kanske 10 eller 12 år. Jag kommer inte ihåg exakt ålder, för det är så himla länge sedan. Det var när vi bodde i huset. Farsan hade varit nere på kiosken och köpt lite chokladbitar. Han kommer hem, han lägger dem på köksbordet där nere. Och vi hade 2 våningar i huset. Jag ser själv att de ligger på köksbordet där nere. Medan alla andra åker hemifrån. Det är ingen hemma. Min syrra är inte hemma. Krille är inte hemma. Jocke är inte hemma. Mamma och pappa är inte hemma. Och jag ser dem där på bordet när jag är själv kvar i huset. Jag går upp på övervåningen. Sätter igång någonting på tv. Går ner. Chokladbitarna borta. Och det är seriöst ingen som kan svara på hur de här försvann. Jag har aldrig sett chokladbitarna igen. Och jag var helt själv hemma. Jag svär vid Gud. Jag var ensam hemma och de där chokladbitarna bara helt borta från ingenstans. Samma sak i det här huset, det var också när jag var väldigt liten. Jag kommer inte ihåg exakt ålder, men jag har minne av det här. Och till och med min syrra har också minne av det här. Det var när vi delade rum på övervåningen. Det var ett rum, man gick upp och som var rummet längst bort till vänster. Och det här rummet hände det ganska konstiga grejer i flertal gånger. Men en gång så låg jag och syrran i varsin säng, mitt i natten, och liksom bara ser en äldre dam med så här lång vit klänning
stå i dörren och kolla rakt in i våra ögon. Och liksom, det här, vi var barn kanske, men att båda två säger samma sak. Det är lite kusligt. Alltså jag menar, min hjärna kan ju spela ett spratt och hennes hjärna kan spela ett spratt. Men liksom, vi såg det här samtidigt och vart livrädda. Och det är också så här, ingen förklaring på vem det var. Eller hur vi såg det. Kan det varit att det var så mörkt i rummet att det var någonting där som gjorde att den där lilla ljusglimten som fanns gjorde så att det var någonting. Ja, jag vet inte, det är skitkonstigt. Sen har det hänt vissa sjuka saker sen när jag varit iväg på spökjakt med Jocke och Jonna till exempel. Och sen är det väldigt många som frågar mig, Jacke, är det fejk med Jocke och Jonnas spökjakter och sådär? Nej, det är inte fejk. Jag har varit med på flertal inspelningar. Och grejen är den, visst, man kan brusa upp varandra och man kan skrämma upp varandra liksom. Det är ofta så det blir. Men grejen är den att vi var i Husby säteri. Och det var jag, Vlad, Gustav, Johanna och det var grannen Alex och alla de där med. Men jag var i Vlads grupp, kommer jag ihåg, och Johanna. Och vi skulle gå upp på den högsta våningen, alltså vinden i säteriet. Och när vi är där uppe så liksom får jag en sån här sjukt konstig känsla för det första. Den bara kom från ingenstans. Jag bara kände mig typ så här tom, typ. Tom på energi. Liksom, du vet, inga känslor eller någonting så här. Och sen går jag en bit ifrån gruppen bara för att inspektera lite så här. De har igång den där radion, de har igång alla jävla apparater och skit där uppe. Jag känner ärligt talat någon ta tag i min häl så här med handen och det är hårt. Alltså det är som att någon verkligen greppar tag så här och typ håller fast mig. Jag svär vid allt. Det här är inga lögner. Det här säger jag inte bara för att det ska låta bra, utan det är en helt oförklarlig grej som inte jag får inget svar på det heller. Det var någon liksom som tog tag så här vid min ankel, hårt. Om du är här, kan du snälla visa ett tecken till? Vi vill inget illa. Men nu Va? Nu går det ju här. Vad fan? Nej, nu är det bra. Shit. Alltså, nej, alltså nu är det två gånger. Alltså jag vi har sagt, snälla kan du visa ett tecken? Och det sätter igång sådär snabbt efteråt. Nu fattar efteråt. Du Daniel, nu fattar du. Johanna, hon var ju jätte... Jag vet inte, hon var helt förskräckt där uppe. Hon var helt förstörd efter, så hon kunde inte fortsätta att vandra med oss andra runt i huset. Och sen var vi i Hensbacka. Och jag tror Jonte Borg var med i den gruppen. Det var jag, Jocke, Jonte Borg. Men vi är på övervåningen där i Hensbacka. Och jag vet att Riley är kameraman. Och jag vet att jag typ står och kollar. Jag står inte och kollar på någon i min grupp som jag går med, utan jag bara står och kollar bredvid alla typ så här. Vi är vid en trappa, kommer jag ihåg. Och jag ser en grå skepnad bara svepa förbi. Och jag får panik, jag bara, vad är det här? Vem var det som gick förbi precis? Och ingen annan såg någonting då, självklart. Men det är också en sån här grej som var helt sjuk på den spökjakten. Och en annan grej som var riktigt märklig på den spökjakten, det var att det var en garderob. Och det här finns på YouTube. Jag får sitta i en stol i någon lite så här walk-in closet. Och grejen är den att det gick rykte om att någon hade hängt sig i den här garderoben. Och det hade ju LaxTon någon slags utrustning som gjorde så att man såg... Var det någon skepnad liksom, då var det som att man såg gubbar i monitorn. Och jag sitter där på stolen och helt plötsligt börjar någon jävla skepnad alltså typ dingla över mig så här när jag sitter i garderoben. Mappan är två. Du har nytt skärm. Jacke, de säger där nere. Nej, för helvete, gå skiter i det där då! Är det någon jävel där inne? Ja, du var inte ensam där. Skojar du? Nej, de ringde i walkie-talkien. Gå tillbaka. Det är bra, okej. Jag ställer mig bredvid. Jag ställer mig. Nej! Men vad? Flyttar du jag på stolen? Nej. Men det kan vara att när du reste dig snabbt. Jag satt ju inte ens, jag stod. Han satt inte ens, jag stod ju. Varför hörde ni något knakande? Typ som ett rep. Nej, jag var inte då det stilla. Hörde inte det? Nej, något? Jag var helt inne i och skulle fråga den här om... Ja, det gjorde kalla kårar i hela min kropp alltså. Det var riktigt sjukt bara. Det har hänt väldigt många märkliga saker när man varit på spökjakter. Saker som är oförklarliga. Och sen kan det vara som sagt att man skrämmer upp varandra. Man kan inbilla sig, man får för sig.
Och jag gillar att åka till sån här ödehus, spela in såna videos. Jag vet inte om jag tror på spöken, det kan jag inte säga. Jag är ganska ateistisk när det gäller det mesta, när det gäller religion och allting sånt där. Det kan finnas. Jag säger inte att det finns, men jag är väldigt tveksam där. Det är 50-50 på om det finns något. Och finns det någonting så tror jag på energier. Det är att om du bor i en lägenhet till exempel och det har hänt väldigt sorgliga saker där, till exempel att det har skett något mord, det har varit någon tragisk familj som har bott där till exempel som det har varit mycket misär i och sådär. Då tror jag på att det finns en slags energi i det här rummet som blir en negativ energi som påverkar det negativt. Och det behöver inte vara att det händer konstiga saker, att någon dörr öppnas eller att du hör någonting. Utan det kan bara vara att när du befinner dig i det rummet så kan du må dåligt själv. Det tror jag däremot väldigt, väldigt mycket på. Och jag minns faktiskt en lägenhet som jag och Sofia bodde i Vadstena. Och det här är helt sjukt. Jag fick reda på innan vi flyttade in av Krille, för att hans polare syster hade bott där tydligen. Och sen var det en annan jag kände som hade bott där med. Och sen var det tydligen något rykte om att det hade varit något mordfall i den lägenheten. Och liksom den lägenheten var jättefin. Den var mitt nere på torget i Vadstena. Med sån här, vet du, det ser ut som en lyxvåning nästan. Det var burspråk, det var typ en minut till vattnet, det var en minut till affären. Och hyran var inte alls farlig. Det var liksom en tvåa, en stor tvåa med en lång hallgång och grej. Jag kände väl inte direkt jättemycket där, kan jag inte säga. Men jag vet att första gången vi gick upp till lägenheten, det var innan vi skulle flytta in. Och vi går upp där i trapphuset och Sofia säger direkt där utanför lägenhetsdörren, typ så här, jag känner mig jättekonstig och grej, typ så här. Typ att de var yr och sådär. Och jag bara, okej, okay, ja, nej, men det kan ju bara vara att golvet lutar eller någonting sådär. Men jag vet att hon är ganska rädd för sånt här. Och jag valde att inte berätta för henne att jag hade hört lite rykten om den här lägenheten. För att den hade stått tom så himla länge och det var ingen som hade flyttat in på så länge. Och det var ändå så bra läge och hyran var ganska billig ändå. Och det har ju sina förklaringar då att det här ryktet har gått vidare. Att ingen vill flytta in förmodligen. Men vi flyttade in. Och vi bodde där ett tag och till slut liksom Sofia började må jättedåligt. Hon har nog aldrig haft en sån dålig period i hela sitt liv som hon hade när vi bodde där. Och så fort vi kom därifrån, när vi flyttade in till Motala, då mådde hon bra igen. Så att det där säger, energier finns. Och jag tror att vissa människor bara är mottagliga. Och jag tror inte att alla människor är mottagliga. Det beror på, även om jag åker iväg och filmar in och sitter själv i ett ödehus liksom. Men jag är ändå livrädd för det, men ändå utmanar jag mig själv. Jag är intresserad av det helt enkelt. Jag vill bara veta, finns det något eller finns det ingenting? Så är det bara. Och nu senast när jag var i ödehuset, det här, ni hörde själva i liven. Och jag kommer snart lägga in det i videon så att ni får se. Det var så jävla dålig mottagning där och liven gick inte. Den gick inte att göra helt enkelt, för kabeln till kameran som är inkopplad i datorn, som i sin tur streamade till kameran, kabeln gick av. Mottagningen till internet var kaputt, så att liven var helt förstörd. Det var inte alls som jag hade tänkt mig. Men vi fick med lite i liven. Och det första som hände, det var ju att jag satt på nedervåningen och den där dockan började lysa. Och sen började speldosan i hallen låta konstant. Sen när jag stod där nere, då hörde jag alltså någon gå ovanför mig på övervåningen. Och jag var helt själv. Det finns inte en chans att det är någon som prankar mig eller någonting. För att den enda utgången i huset, det är dörren där nere. Annars får du hoppa liksom 3 meter ner. Och det tror jag inte någon gjorde, för det hade jag hört liksom. Och nu kommer vi till det absolut sjukaste som hände under hela livesändningen. Jag går upp i ett rum på övervåningen, det rummet som det ska vara mest aktivitet i. Står där inne, helt plötsligt från ingenstans, precis utanför dörren, börjar en burk rulla mot mig. Sätt oss i sängen här borta lite. Okej! Vad var det där?
Okej! Härligt talat. Det var någonting här. Var kommer den här ifrån, helt ärligt? Den här burken rullade på golvet när jag var här inne. Här inne. Vad var det? Ni kan inte säga att ni missade det där ljudet. Det lät som någon drog någonting här inne, helt ärligt alltså. Jag ljuger inte. Jag går ner. Vart är min mobil? Ja, nu har jag panik på riktigt. Jag hade er i liven, absolut. Men att vara det själv. Jag såg ingenting förutom night vision mode i kameran. Annars var det helt becksvart. Jag såg ingenting själv. Samtidigt, jag går och inspekterar den här burken. Och det här hörde folk i liven med. Liksom då var det någonting i rummet precis bredvid mig. Det lät som någon drog något. Eller om det var typ någon så här. Något så här ljud. Och ni i liven hörde det och jag hörde det själv. Och det var ingen i rummet. Och jag stod och kollade in i rummet när jag hörde ljudet samtidigt. Gud, jag får liksom... jag börjar rysa bara jag tänker på det. Vi gör så här nu, tycker jag. Ni som har tittat hit, berätta det sjukaste ni har varit med om i kommentarsfältet. Så kommer jag läsa upp den händelsen i nästa video. En eller tre kommentarer, tänker jag. Det beror på hur långa historien jag har. Men berätta någon sjuk historia så kommer jag berätta det i nästa sån här video så alla andra får höra. Med lite inlevelse liksom. Nej, det är sjukt. Nu kommer väl jag vara livrädd för att sova en natt. Men som tur är så kommer Sofia hit sen när hon har slutat jobba. Så jag blir inte ensam, och plus att jag har Dixie. Men jag är någon väldigt rädd kille av mig faktiskt. Det måste jag erkänna. Men tusen tack för att ni tittade på den här videon. Och ge gärna tumme upp om ni vill ha mer såna här videos helt enkelt. Så ses vi och hörs i nästa video. Ta hand om er och ha en fin vecka nu. Tja!